I vetenskapens värld. People can't control their urge to check email, to check Facebook, to switch to the internet. So people report that they just feel compelled. J'ai été soumis moi-même à un burn-out il y a quelques années. Je pense sincèrement que c'est la surcharge d'informations qui vient de ces nouveaux outils informatiques qui me l'a provoqué. Information sköljer över oss hela tiden. Det ska handla om vår stressade hjärna. Vi söker dig som kan hålla många bollar i luften. Så står det i många jobbannonser. Men det går faktiskt inte. Inte om man vill göra ett bra jobb. Det menar hjärnforskarna vi ska träffa. Men nu sitter vi ofta med en mobil i handen när vi är på möten. Eller en padda i knät när vi tittar på vetenskapens värld. Hur reagerar vår hjärna på det? Filmen kommer alldeles strax. Och ska vi få tips också av en forskare som är på väg hit till studion. Vad vi behöver göra för att må bra i allt det här. Men innan vi fokuserar på hjärnan så blir det vetenskapsnyheter. De här glaspärlorna bildades när en jätteasteroid slog ner på jorden. Med effekten att dinosaurierna dog ut. Man vet från växtrester att det skedde i juni månad. Men något årtal har man inte kunnat bestämma. Forskare från bland annat Naturhistoriska riksmuseet i Stockholm har nu kommit betydligt närmare en tidpunkt. Pärlorna visar att asteroiden slog ner för 66 50 000 år sedan. Det här är rymdfarkosten InSight som ska undersöka planeten Mars på djupet. På InSight finns bland annat en värmesond som kommer borra sig ner till 5 meters djup och mäta temperaturen. Om allt går som det ska blir det djupaste man borrat i planeten. Jorden och Mars är ungefär lika gamla, det vill säga ungefär 4,6 miljarder år. Och under den tiden har de utvecklats väldigt olika. NASAs mål med InSight är att ta reda på varför. Och här ser vi den hoppande spindeln Kim. Det är entomologer och robotforskare som har låtit Kim hoppa både långt och högt för att ta reda på hur det kommer sig att spindeln kan hoppa så långt som 6 gånger sin egen längd. Det här är ett sätt att ta reda på mer om spindelns anatomi och med den kunskapen sen kunna göra robotar som rör sig smidigare. Det här hamnar jag i rätt ofta och kanske är det fler som känner igen sig. Jag får för mig att det här går ganska bra. Att ha flera saker igång samtidigt och liksom hoppa emellan. Prata med någon, skicka ett sms och googla på något. Men det här, det har sitt pris. Och vad det är ska vi få se nu. Informationsteknologin har förändrat vårt samhälle. Idag sköljer digital information ständigt över oss från alla håll. Med hjälp av mobiler håller vi kontakt med familj och vänner, arbetskamrater, ja snart sagt hela världen. Smarta telefoner, datorer, surfplattor, ja alla prylar pockar ständigt på vår uppmärksamhet. Att hela tiden växla fokus mellan olika tekniska hjälpmedel påverkar våra liv och våra hjärnor. Våra digitala verktyg orsakar kognitiv överbelastning, i synnerhet på våra arbetsplatser. Forskningen kring det här området är bara i sin linda och frågan är hur vi ska hantera det ständigt växande digitala informationsflödet. Idag använder halva jordens befolkning internet. Vi skickar 150 miljarder mejl
och 82 miljarder textmeddelanden varje dag. Vi dränker varandra i information och det ökar våra stressnivåer. On est stressé à la fois parce qu'il y a trop d'informations à traiter, que cette information arrive trop vite, sur un volume que de toute façon humainement on ne pourra pas traiter. Donc on a toutes les conditions pour être dans un stress assez avancé. Thierry Venet har skrivit en bok om vårt digitala samhälle och han anser att informationstekniken ligger bakom den ökande stressen på jobbet. Den mängd information som idag produceras på 2 dagar är lika stor som informationsmängden som vi producerat under hela mänsklighetens tidigare historia. För att förstå de här siffrorna så behöver vi något att jämföra med. På Frankrikes nationalbibliotek finns till exempel 14 miljoner böcker. Varje sekund skickas motsvarande dubbelt så många böcker via internet. Och varje år överförs innehållet i 63 miljoner nationalbibliotek. I see that we're living in an age of the wild west of technology, where we've got all these different applications and devices, and people are switching back and forth between all these different devices and applications. It's really like the Wild West because it's chaotic. Verktygen som ska förenkla vår tillvaro verkar paradoxalt nog också komplicera den. Hur hamnade vi här? Hur har digital teknik revolutionerat våra arbetsplatser? Det vill Cindy Felliot, som forskar inom informations- och kommunikationsteknik, ta reda på. Hon har intervjuat företagschefer om hur de upplever den digitala världen. Mon objectif, c'était d'aller voir où en était vraiment le travail et où en étaient les travailleurs équipés du numérique dans leur quotidien. Et par la même occasion, il s'agissait de savoir si le numérique faisait apparaître de nouveaux risques psychosociaux au travail. Felliot intervjuade ett 100-tal chefer, helt enkelt eftersom de är de första som drabbas av den digitala stressen. Toutes ces tâches de gestion de l'information, ou de manutention de l'information, comme on pourrait dire, viennent empiéter sur le cœur de métier. Certains ont parlé d'un sentiment de déqualification, de s'éloigner quelque part de son réel de travail. Et au final, on se rend compte, à partir des analyses que j'ai réalisées, qu'avec ces technologies, le travail est densifié, il est aussi intensifié. Donc avec cette course à l'urgence, cette pression temporelle, l'instantanéité que permet ces outils-là. Bernard Maranès var en av cheferna som intervjuades av Cindy Felliot. På sitt förra arbete hade han svårt att hantera den digitala stressen och han valde därför att byta jobb. Vous allez commencer, mettons, à travailler à 8h30 sur un sujet. À 8h36, vous allez recevoir un mail urgent, mais quasiment 60% des mails, maintenant, c'est marqué urgent parce que sinon, les gens ont peur qu'on n'y réponde pas. Puis entre-temps, vous allez avoir un SMS, puis un coup de fil, et puis vous allez revenir sur votre dossier que vous avez commencé à 8h30, vous allez revenir à 10h15, 10h30, 11h, en ayant perdu le fil de ce que vous souhaitiez faire. C'est-à-dire... excusez-moi. Je suis en réunion, je peux vous rappeler plus tard à ce numéro? Et c'est vrai que quand on est entouré de sonneries, de bips, de signaux d'alerte, on perd le fil de la concentration. Le fil de la concentration. On voit bien que quand il est interrompu, il a beaucoup de mal à reprendre le fil de son idée. Et ça c'est extrêmement caractéristique de ces environnements que je qualifierais de bombardement électronique ou de torture de la goutte d'eau. C'est-à-dire que, par exemple, sur les groupes de travail que j'ai animés, on était à une interruption toutes les 6 minutes. Et finalement, le nouvel écosystème de travail numérique va être complètement organisé pour qu'on ne puisse pas y travailler. Hein. C'est exactement ce qui se produit là. Alla samtal och förfrågningar måste hanteras, vilket förstås är tidskrävande.
Enligt uträkningar så går 30% av arbetsdagen i den här typen av arbete åt till att svara på mejl. Mathieu Pedalot arbetar för ett företag som hanterar datanätverk. Och han har inget annat val än att alltid vara uppkopplad. Oui, Francis. Non, vas-y, je t'écoute. Rapidement. Je dois pouvoir être joint 24 heures sur 24, n'importe quand, week-end, la nuit. Et d'ailleurs, c'est le cas. Parfois, je suis appelé même la nuit lorsqu'il peut y avoir des problèmes importants. D'accord. Bon, je te laisse et puis on se rappellera plus tard sur le sujet. On aimerait bien tous, et moi le premier, pouvoir de temps en temps souffler un petit peu et pouvoir déconnecter. Je viens de voir le mail et voilà, moi ça me plaît pas du tout, quoi. Donc de toute façon, on a une réunion tout à l'heure. Même en repos, même en week-end, même dans n'importe quel moment de la vie, si vous recevez un mail, eh bien, il faut lire pour voir s'il n'y a pas quelque chose à dire d'important. Et là, d'ailleurs, c'est le cas. Donc, ma promenade va s'arrêter assez vite, ou alors je vais faire une petite pause de quelques minutes pour soit téléphoner à quelqu'un, soit prendre le temps de répondre à ce mail. Det visar sig att hälften av alla chefer fortsätter att vara inloggade efter arbetstid. I dagens arbetsliv så är det nästan omöjligt att göra på något annat vis. Il y a une forme d'injonction, de règles implicites, d'être connecté en permanence, de répondre aux mails que l'on reçoit, puisqu'on est équipé de ce téléphone et que, en lui-même, cet outil est fait pour ça. Et le fait de pouvoir être connecté avec son travail à toute heure et en tout lieu va poser question dans la sphère privée. Il peut y avoir eu des cas soit de divorce ou de dispute avec le conjoint à cause de l'intrusion trop forte du smartphone professionnel au domicile familial. Och när jobbet tar för stor plats så kan den digitala stressen leda till utbrändhet. Det hände Stéphanie Lecin på hennes förra arbete. Numera jobbar hon på en vingård. Il m'arrivait en fait fréquemment de me relever la nuit puisque je travaillais avec la Chine et l'Inde et de me relever pour faire des mails pour que ça aille plus vite en fait. Et je pensais que c'était efficient, que c'était pour le bien de la société. Je me sentais pas investie, mais il me semblait que la vie de la société allait en dépendre quelque part. Mais j'avais complètement oublié ma vie. C'est moi qui, en fait, me sentais dans l'obligation de me connecter parce que c'était une addiction complète. Je ne vivais pas sans la connexion en fait. C'était il fallait que je me connecte, que je sache ce qui se passe, même le week-end, même en vacances, tout le temps. Je regardais tout le temps mes mails, c'était voilà. Et même en lune de miel, en vacances, voilà. Et donc, à un moment, j'en ai pris conscience, je me suis rendu compte qu'il fallait que j'arrête. Et donc, oui, il y a eu un gros déclencheur, c'est Lilou, ma fille, qui un jour m'a dit « Maman, tu ne fais que crier, tu es vraiment trop méchante, il va falloir que tu te fasses opérer. » Voilà, j'ai décidé de prendre des mesures et puis d'arrêter de me connecter. Stéphanie måste naturligtvis fortfarande vara online, men bara under vissa bestämda timmar. Hon klarade sig nätt och jämnt från att bli utbränd, men sån tur är det inte alla som har. J'ai été soumis moi-même à un burn-out il y a quelques années. Maintenant, je sais comment le gérer et le traiter différemment. Mais je pense sincèrement que c'est la surcharge d'informations qui vient de ces nouveaux outils informatiques qui me l'a provoqué. Enligt Thierry Venin löper 12% av alla yrkesverksamma i Frankrike och Tyskland hög risk att bli utbrända. Kopplingen till informationsteknologin är enligt forskarna tydlig.
je pète les plombs quand j'ai le sentiment que ce qu'on attend de moi, je n'ai pas les moyens de l'exercer. C'est-à-dire je ne vais pas arriver au but. Et à partir du moment où on prend cette définition, on comprend très bien pourquoi les TIC ont un très fort impact, puisque dans le fait que je n'y arrive pas, il y a quoi? Il y a le fait que je suis tout le temps en train de travailler, que je sois chez moi, que je sois dans le métro, que je sois ailleurs, je travaille. Ben, sans les TIC, je pourrais pas. Il faut que j'aille toujours trop vite. Vi har alldeles nyligen blivit medvetna om effekterna av den digitala stressen. Men kan vi analysera hur den här stressen tar sig uttryck? Har tekniken medfört nya sätt att arbeta och nya beteenden som hotar vårt välbefinnande? Det vill Gloria Mark ta reda på. Hon sysslar med psykologisk forskning vid ett universitet i Kalifornien. Och hon fokuserar på samspelet mellan människor och datorer. De senaste 20 åren så har hon studerat hur just informationstekniken förändrar oss. When I began, I would interview people and I would ask them about their experiences. And everybody felt distracted from email. So I looked for a field site that was willing to have its employees cut off email. It took me 6 years to find an organization. Det var en enhet inom USAs armé som gick med på att delta i ett av hennes experiment. Målet med den här studien är att mäta hur mejl påverkar personalen. Under försöken observerar Gloria Mark och mäter försökspersonernas fysiska reaktioner. Sarah? Yes. Hi, I'm Gloria Mark, and we're doing a study. Thank you very much for volunteering. So I have some devices that I'd like you to wear. Personerna i experimentet förses med en pulsmätare. Den ger en fingervisning om deras stressnivå. Och en annan mätare registrerar antalet direkta muntliga kontakter mellan de anställda. And so your other colleagues, when they come in close proximity to you, the signals from these badges pick up each other, and it can tell when you're close with another person and interacting with them. Okay? Now we're going to cut off your email for a period of 5 days. Wow. När forskarna blockerade mejltrafiken kunde de konstatera att den direkta muntliga kontakten mellan kollegorna ökade. Och framförallt visade Gloria Marks studie att mejl är den främsta källan till stress på jobbet. What we found was that the more time people spend on email, the higher their stress is. We also found that the longer time on email, the lower people assessed their productivity at the end of the day. This was a very robust result because we controlled for people's job characteristics. So that means no matter what kind of job you have, whether you're a manager, whether you're an administrator, whether you're a researcher, whether you're an engineer, irrespective of job role, it's the same result. De senaste 10 åren har Gloria Mark kartlagt hur länge vi kan koncentrera oss framför en skärm. Och hon har lagt märke till en dramatisk förändring. In 2004, we found that the average length of time that people focused on any activity was 3 minutes. In 2012, we found that on any computer screen, people's attention was about 1 minute and 15 seconds on average. So their attention shifting is happening more frequently. I've also done a very large study with college undergraduate students. These are the millennial generation. These are young people that have grown up with the internet, with digital devices, with smartphones, and their attention duration on any computer screen is even shorter. It's about 45 seconds. Kelly Mitchell? I think people have multitasked, for a long time. I mean, we've had telephone, we've had radio, but I think what's different now in the workplace is that people have access
through digital media to more information faster than they've ever had in history. People report burnout because each time you orient to a new task, it's a strain. So we know that multitasking and the consequent interruptions create stress and create a cognitive overload. I vårt allt mer digitala samhälle så har ständig press och multitasking blivit norm. Men hur länge kan våra hjärnor hantera den här typen av överbelastning? Det här vill läkaren och flygteknikern Stéphane Buffin ta reda på. Han har studerat kognitiv belastning hos piloter, det vill säga ansträngningen som krävs för att hjärnan ska kunna hantera allt som händer under en flygtur. Alors, le concept de charge mentale a été à peu près commencé à être élaboré dans les années 1930 avec la transformation des usines. De là, on a exporté ce concept dans d'autres domaines et l'aéronautique a été très porteur. Les enjeux sont très importants en termes de sécurité aérienne. Donc on a une forte demande pour améliorer les choses ou en tout cas comprendre ce qui se passe dans les cockpits. Sur les premiers avions, il n'y a aucun instrument et le pilote d'époque travaille uniquement avec ses sens. Donc progressivement, la quantité d'informations a augmenté jusqu'à un maximum, on va dire, de cadrans dans le Concorde, où il y a tellement de cadrans qu'on est obligé de rajouter des membres d'équipage, en fait, pour gérer le vol. Et puis, il y a une rupture, c'est l'arrivée des écrans multifonctions qui vont permettre de transformer la façon dont on présente l'information. On va la réorganiser. Il n'y en a pas moins, mais sa structure est différente. För att studera den kognitiva belastningen mäter Buffin den elektriska aktiviteten i piloternas hjärnor och deras hjärtfrekvens. Och man observerar piloternas beteende. Ouais, avec l'ensemble de ces paramètres, on va évaluer une partie de ton état interne et de ton activité qu'on va pouvoir mettre en lien avec la charge mentale pendant le vol. Et l'intérêt de ces mesures, c'est qu'elles vont nous donner une dynamique des états pendant le vol et pendant les actions, et on va pouvoir analyser ces signaux. Alors avec ce type de simulateur, on peut simuler à la fois un vol et l'arrivée d'un certain nombre de pannes. Et ces pannes vont devoir être gérées par le pilote, qui va avoir besoin de mobiliser son énergie devant cette demande. Le pilote a besoin de mobiliser toutes ses ressources, qu'elles soient mémorielles, attentionnelles. Si on lui met plusieurs tâches concurrentes à un certain moment, il va devoir gérer ses priorités pour faire son action. Ok, pas de moteur. Decision height. Ok, on est posé, tout va bien. Quand le pilote d'hélicoptère va avoir une panne et une ligne à haute tension, il va choisir le danger le plus immédiat qu'il va traiter en urgence, très rapidement, probablement la ligne à haute tension. Donc changer de tâche, ça a un coût en termes de temps de traitement de l'information et en termes d'erreur. Donc on peut le constater dans une mission de simulateur. Det simulerade motorstoppet tvingar piloten att hantera ett enormt informationsflöde. Det är avgörande att han inte begår några misstag. Activation de la panne. Moteur. Voilà, Denis, il y a une panne. Vous avez de la place pour faire la conversation en plus? Oui, on va voir. Je pourrais aussi vous dire 3 x 4. Je vous réponds 12 hein, pour l'instant. Or, et vous pouvez me réciter l'alphabet à l'envers? Alors, un tout instant simplement. Donc Z, Y,
À chaque fois que vous allez changer de tâche, vous allez ralentir votre réponse, vous allez vous fatiguer également. Et donc l'impression de traitement de multiples tâches va en fait être un leurre, puisque chacune de ces tâches va être traitée principalement en superficie. Pour le travailleur qui réussit à donner une apparence de performance dans ces multiples tâches, quand on scrute un petit peu plus dans le détail, on s'aperçoit que dans son changement de priorité, il va potentiellement modifier ses critères de performance à la baisse. C'est-à-dire qu'il va estimer que son travail est bon alors qu'il a baissé son critère de performance. Donc il y a un réel impact de ce mode multitâche. Désactivation de toutes les pannes. När man analyserar minneskortet så ser man att prestandan sjunker när man hanterar flera uppgifter samtidigt. Och det gäller också erfarna piloter. Många av oss hävdar att vi tack vare datorer kan göra flera saker samtidigt. Men för det mesta så är känslan av att vara effektiv bara en illusion. Vad händer i våra hjärnor när vi hanterar flera uppgifter samtidigt? Och hur påverkar det vår koncentrationsförmåga? Det här studerar hjärnforskaren Aurélie Bidé-Collet från Lyon. Hon försöker ta reda på hur olika typer av koncentration påverkas av omgivningen. Je considère qu'il n'y a pas une seule attention, pas un seul type d'attention, mais qu'il y a plusieurs types d'attention et que ces types d'attention reposent sur différents mécanismes cérébraux, donc différents types d'activités dans le cerveau. Et c'est ça que j'essaye de décortiquer en fait. Aurélie Bidé-Collet studerar bland annat långtidskoncentration som gör att vi kan fokusera i upp till flera timmar. Och selektiv koncentration som gör att vi kan utestänga störande bakgrundsljud. Hon vill se vilka mekanismer som samverkar när vi gör flera saker samtidigt. Il y a une expérience dans laquelle on essaye de mesurer l'activité du cerveau dans une situation de double tâche et de voir si c'est possible de faire deux activités à la fois. Donc tu vas entendre ton prénom et il faut que tu comptes le nombre de fois que tu entends ton prénom, donc le nombre de fois que tu entends Judith. Et en même temps, il y a des chiffres qui vont s'afficher et il faudra que tu cliques sur le bouton gauche de la souris dès que tu vois un 2. D'accord. D'accord ? Ça va commencer. Judith. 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 Donc là, on va apparaître sur les électrodes qui sont à l'arrière de la tête des oscillations lentes qui montrent que sa vigilance est en train de baisser. Donc en fait, elle est moins attentive à ce qu'elle est en train de faire. När Judiths hjärna ska hantera två uppgifter samtidigt så uppstår en konflikt eftersom båda uppgifterna tar samma nervceller i anspråk. Judith. Quand on essaie de répondre au téléphone et d'écrire un email en même temps, le cerveau va plutôt alterner entre les deux activités. Et ce qui va se passer, c'est qu'au moment où vous allez écrire un bout de l'email, vous allez rater ce que votre interlocuteur vous dit au téléphone. Si on fait deux activités qui reposent sur les mêmes réseaux du cerveau, donc écrire un email et répondre au téléphone, on utilise le réseau du langage dans les deux cas. Et donc le réseau va saturer et forcément, il y a au moins une des deux activités qui va en pâtir. På en arbetsplats så är det ofta stimmigt med telefoner som ringer och folk som pratar. Det här kallar forskarna för icke-relevant information. Och precis som pipen i det här experimentet så stör de ljuden vår koncentration. Le cerveau a des mécanismes d'inhibition qui vont en fait réduire
les réponses aux sons non pertinents. Un peu comme si c'est des sons, par exemple, le cerveau les rendait silencieux et vraiment les atténuer et arrêter de réagir à ces informations-là. Den här inhiberingsmekanismen är extremt viktig för oss eftersom hjärnan ständigt bombarderas med ljud och visuell information. Men när man utför flera uppgifter samtidigt så rubbas de här filtren. Quand on se retrouve en situation de double tâche, les mécanismes d'inhibition sont fortement affectés. Donc on arrive beaucoup moins à inhiber les stimuli non pertinents de l'environnement, comme le bruit de la machine à café à côté ou quelqu'un qui passe dans le couloir. Experimentet visar att när vi gör flera saker på en gång så har vi svårare att stänga ute ljud och koncentrationen blir lidande. Att vissa av oss skulle ha bättre simultankapacitet stämmer alltså inte. Le fantasme qui consiste à renforcer les jeunes dans l'idée qu'ils pourraient être plus multitâches que leurs aînés ne correspond à aucune étude cognitive sérieuse et les conforte dans un zapping compulsif qui va leur faire beaucoup de mal. Ce qui est probablement remarquable, c'est qu'on pourrait s'attendre à ce que les jeunes générations fassent mécaniquement baisser le taux de stress puisqu'ils sont nés avec le numérique, ils sont soi-disant à l'aise avec le numérique, etc. Et là, les enquêtes sont étonnantes puisqu'on est exactement sur la pente inverse, notamment une grosse enquête européenne auprès de 30 000 salariés où tous les taux de stress des jeunes par rapport aux aînés, en lien avec les technologies de l'information et de la communication, sont très sensiblement supérieurs. Den här studien som genomfördes i 29 länder visade att 39% av alla under 30 år upplever att arbetet upptar för stor del av livet. Eftersom datorerna ständigt pockar på vår uppmärksamhet har det blivit nödvändigt att lära sig att stå emot frestelsen redan från tidig ålder. I Frankrike har man tagit fram utbildning där man lär sig hur man förbättrar sin koncentrationsförmåga. Utbildningen är resultatet av ett samarbete mellan hjärnforskaren Jean-Philippe Lachaud och skolmyndigheten i Lyon. Lachaud tror att vi kan lära oss att hantera frestelsen med digital teknik redan som små barn. Alors je pensais pas du tout me retrouver dans une école un jour. Enfin, je pensais en avoir fini avec tout ça. Et puis en fait, je me suis retrouvé à essayer de relever le défi et aller dans les classes pour essayer de mettre en place un programme d'entraînement ou d'éducation à l'attention chez les enfants. Oh, mais qui voilà? Voilà les chercheurs. Ça va les petits loups? Utbildningen börjar redan i förskolan. Jean-Philippe förklarar för barnen hur hjärnan fungerar på ett sätt som de kan förstå. Comment tu t'appelles, toi? Tout au long de l'année, nous allons apprendre un petit peu ce qu'est le cerveau, comment il fonctionne et comment utiliser pour mieux maîtriser notre attention. C'est le programme ATOL. AT, c'est pour attention, et OL, c'est pour école. Le chercheur sur attention, soit il reste dans son coin, dans sa tour d'ivoire, soit à un moment, il doit s'intéresser à la société et essayer de proposer des solutions. 1000 elever deltar i projektet och får lära sig hur de ska hantera digitala medier. Målet är att lära barnen att de kan styra vad de koncentrerar sig på. Något de kommer att ha nytta av, också som vuxna. Och om det här experimentet lyckas så kommer utbildningen att erbjudas i alla franska skolor. À quoi il sert le cerveau? À diriger les yeux. Oh là là, on lève le réfléchir. Inès. À réfléchir. Il sert à réfléchir. À être attentif. À être attentif, très bien. Il ne sert pas à faire que les choses sérieuses. Il sert aussi à faire toutes les choses amusantes. Ce qui va être important, peut-être, et qui va créer une différence aussi entre individus, c'est la valeur qu'on accorde à l'attention. C'est-à-dire que si pour une personne, ou voire même pour sa famille, c'est très important d'être attentif, si l'attention a été valorisée, on aura peut-être des enfants qui vont être plus attentifs. Si vous êtes avec un enfant qui est tout jeune, il a 1 an, 2 ans, vous commencez à lui lire des histoires, si dès que son regard par ailleurs vous interrompez, l'enfant va sentir que vous attendez de lui d'être à une certaine qualité d'attention.
Donc à partir de là, il y a moyen par des tas de petits gestes de la vie quotidienne de favoriser l'attention, le comportement attentif chez l'enfant, et puis après ça va se prolonger par la suite. Vår koncentrationsförmåga spelar en viktig roll i det dagliga livet och den hotas allt mer av digitala kommunikationsmedel. Dans un cerveau attentif, vous allez avoir l'implication de régions qui sont dans le cerveau chargées de fonctions cognitives de haut niveau. Donc par exemple mémoriser, planifier, comprendre. Donc ces régions-là, tout d'un coup, elles vont s'activer, elles vont réagir. Alors que quand le cerveau n'est pas attentif, au contraire, elles vont rester silencieuses ou occupées à autre chose tout simplement. Koncentrationsträningen fortsätter. När barnen balanserar på bommen så måste de hela tiden fokusera för att inte trilla ner. Och den mentala bilden av bommen följer med dem under hela utbildningen. Rester en équilibre sur la poutre, c'est arriver à rester stable malgré des forces qui vont avoir tendance à me faire partir d'un côté ou de l'autre. De la même façon, pour l'attention, c'est pareil. J'essaie d'être concentré, j'ai un exercice, il y a un point A, un point B, par exemple, le début et la fin de l'exercice, et je vais essayer de rester concentré, même si j'ai des forces qui font dévier mon attention, que j'ai envie de parler aux copains, que j'ai une idée, que je vais avoir décollé de mon exercice. Comment est-ce que j'apprends à résister à ces forces en remarquant, par exemple, que effectivement, qu'il y a cette trace dans le corps, que je pars. Donc je vais détendre tout ça et essayer de le ramener. Donc stabilisation du corps, stabilisation de l'esprit, stabilisation de l'attention. Och Jean-Philippe har också tagit fram andra metoder för att stabilisera koncentrationen. Barnen får lära sig att dela upp sina aktiviteter i mindre bitar. Il va falloir ranger ma chambre. Ranger la chambre. Att städa sitt rum är svårt för ett barn, men delar de upp det och först plockar undan dockorna och sen bilarna och slutligen bäddar sängen, så tappar de inte koncentrationen. Très souvent, c'est ça, les enfants, ils essaient de faire tout en même temps. Et c'est une des raisons pour lesquelles parfois ils se déconcentrent. Donc là, ce qu'on leur apprend, c'est à bien séparer en accumulant ces petites missions, ces petits objectifs. La chambre, comme ça, elle est rangée assez rapidement. Så hur är det då med vuxna? Kan vi också dela upp vår arbetsdag i flera små uppgifter? Nyckeln till att inte tappa koncentrationen är nämligen att sätta upp flera mindre delmål. Det kan verka enkelt, men det är inte många som klarar av det här. Vi tror nämligen att det går snabbare när vi gör allt på en gång. L'un des problèmes des enfants, mais même les adultes, c'est que souvent, on se laisse distraire. C'est-à-dire qu'on n'a pas une intention très claire de ce qu'on cherche à faire. On a un petit peu plusieurs objectifs en même temps. Et du coup, il faut bien imaginer qu'à ce moment-là, le cerveau doit prendre des décisions en fait plusieurs fois par seconde sur ce qui est important ou non. Et cette prise de décision, elle peut devenir terriblement compliquée si justement on essaie de faire plusieurs choses à la fois, si on n'est pas très au clair sur son intention. Et en plus de ça, on a vu que le numérique va solliciter énormément le système attentionnel. Au lieu d'avoir 2 ou 3 choses potentiellement intéressantes, j'en ai 15 000. C'est-à-dire que je suis sur Internet, je cherche à répondre à une question particulière que j'ai en tête, puis tout d'un coup, je vais voir une publicité sur le côté ou un lien. Cliquez sur ce lien pour... Tout d'un coup, je clique, ça y est, je suis parti, j'ai oublié ce que je cherchais. Donc j'ai oublié mon intention initiale. Quand on essaie de faire plein de choses en même temps, même si on affectionne ce mode multitâche, il va quand même falloir garder en mémoire toute une quantité très importante de choses. Il va falloir se souvenir de tout ce qui concerne la tâche 1, la 2, la 3, la 4. Et ça finit par s'encombrer et vraiment à devenir très lourd sur le plan cognitif. Donc autant se créer ces petites mini-missions qu'on peut clore à chaque fois pour pouvoir être entièrement disponible pour une nouvelle mission. Lachaud själv är övertygad om att koncentrationsförmågan kan tränas upp ungefär som en muskel. Digitala hjälpmedel har blivit en del av vardagen och vissa är bättre på att hantera dem än andra. Shubin Rami driver ett företag som sysslar med marknadsföring i Köln. Och Shubin anser att han kan vara uppkopplad hela tiden eftersom han delar upp sina aktiviteter. Ja, wenn ich reise, nutze ich eigentlich jede Minute. Ich kann hier auch einfach sitzen, ein paar Mails machen. Ich kann dabei auch noch telefonieren, Sachen auch einfach herausfinden. Das Internet ist ja überall und ob jetzt nun wirklich Lautstärke drumherum ist oder nicht, das stört mich gar nicht mehr. Ich vertiefe mich da rein.
Man kann natürlich auch mal eine Bahnstation oder so sicherlich vergessen, wenn man sich zu sehr vertieft. Inom marknadsföringsbranschen betraktas information som en råvara. Och Shabin Rami har en egen metod för att hantera informationen. Man muss ja nicht dauernd immer auf Informationen reagieren, sondern zu sagen, ich habe mir eine ganz bewusste Zeit und einen Zeitraum geschaffen, wo ich mich damit beschäftige, mal eine Stunde zu lesen, was ist neu im Umfeld von XYZ. Und mit dieser Art und Weise dreht man das um, dass man selber wieder in der Position ist, aktiv zu agieren und sich nicht führen zu lassen. Shabin Rami kan koppla bort ljud och andra störande moment tack vare hans bakgrund som schackspelare. Som liten så tog han till ganska förvånande metoder för att träna upp sin förmåga. Führte dann so weit, dass wir dann, ich nenne es mal abstruse Sachen gemacht haben, wie ein Schachspiel in der Mitte eines Fußballfeldes, eines Hallenfußballfeldes und drumherum wird gespielt. Und der Gag war das dabei, dass halt die Personen, die Fußball gespielt haben, natürlich immer so dicht wie möglich an den Schachspielern vorbeigespielt haben, um die auch zu stören. Die Schachspieler durfte man nicht abschießen, das war dann wie ein Tor für den Gegner. Aber so musste man sich sehr stark fokussieren auf das Spiel, obwohl es sehr laut um einen herum war, obwohl es sein könnte, dass man Ball auch einfach abbekommt. Und diese spielerischen Trainingsarten führten doch dazu, dass wir ganz bewusst dann gelernt haben, uns auf Sachen zu fokussieren, auch wenn es drumherum sehr laut war. Was aber mittlerweile dazu führt, dass ich auch an einem Flughafen es einfach gelernt habe zu sagen, jetzt konzentriere ich mich auf was und blende es einfach aus. Rami är ett exempel på hur koncentrationsträning kan hjälpa människor att hantera digital stress. Men kan vi utsätta vår hjärna för ständig stimuli utan att det får konsekvenser? Den frågan försöker neuropsykologen Francis Eustache besvara. Han menar att i vår nya digitaliserade värld så måste vi öka hjärnans chanser att ibland få koppla av. Les nouvelles technologies de l'information, c'est un moyen d'accès à la connaissance qui est fabuleux. En même temps, je pense qu'il faut qu'on ait cette réflexion sur notre vie quotidienne, mais aussi sur l'impact sur le fonctionnement de notre cerveau. Det oavbrutna flödet av digital information hindrar hjärnan från att ta paus. Vi har ett nätverk av nervceller i hjärnan som kräver vila. Det så kallade Default Mode Network. C'est un réseau qui s'active en fait quand le cerveau est au repos, quand on ne fait pas grand-chose, mais on n'est pas du tout dans un mode où on est endormi ou somnolent. När vi låter tankarna vandra fritt så fortsätter hjärnan att jobba, fast på ett annat sätt. Ett nätverk av nervceller aktiveras, Default Mode Network, eller DMN, och det berör ett flertal områden i hjärnan. Det arbetar när vi inte koncentrerar oss på en specifik uppgift, som att räkna eller skriva mejl. Det här nätverket i hjärnan aktiveras när man till exempel kör på en välkänd väg i vackert väder och trafiken flyter på. On ne manque pas de vigilance. Et on est tout de même, on a une attention, mais qui est une attention diffuse. Et s'il y a un danger, on réagit tout de suite. Tout en surveillant, c'est un peu la merveille de notre machinerie cérébrale, on est capable de faire autre chose. Et quelque chose vraisemblablement qui paraît simple et qui est très élaboré, très important pour, j'ai envie de dire, notre équilibre psychique. Francis Eustaches forskning har visat att Default Mode Network spelar en avgörande roll för minnet. Men det är ett ömtåligt nätverk och när det inte fungerar så kan vi drabbas av neurologiska sjukdomar.
C'est un réseau qui est impliqué dans la mémoire, qui nous permet le travail de synthèse de la mémoire, le lien entre ce qui est ancien, ce qui est nouveau, la projection dans le futur, le lien certainement avec d'autres personnes. C'est un réseau qui est extrêmement important pour à la fois notre bien-être et pour notre insertion dans le monde. Så för att vårda vårt minne måste vi ta hand om det här nätverket i hjärnan. Och för att göra det så måste vi ta pauser från alla digitala intryck. Je pense que le travail cérébral, le travail de synthèse de la mémoire, c'est aussi se ménager des moments à soi qui nous permettent et qui permettent à notre cerveau de synthétiser, de réfléchir, de ne pas être simplement répondeur, d'être pas simplement à la merci des stimulations externes. Minnet handlar inte bara om att lagra en massa minnen. Det är framförallt en komplex helhet som utgör vår personlighet. Och därför är minnet så viktigt att vårda. Men ofta tar viljan att logga in överhanden. People can't control their urge to check email, to check Facebook, to switch to the internet. So people report when we interview them that they just feel compelled to check. Il m'est déjà arrivé de passer dans des zones de non-couverture au niveau téléphonique et d'avoir un stress qui commençait à monter, à me dire que j'étais oublié de la civilisation, que j'étais pas joignable, je ne pouvais pas moi-même joindre quelqu'un si j'en avais besoin, et de passer comme ça pendant une demi-heure, une heure dans une zone où il n'y a pas du tout de couverture, et de me sentir stressé, mais vraiment de me sentir stressé. Så varifrån kommer impulsen att ständigt vilja hålla kontakt och ha tillgång till information? Är det samma mekanismer som vid alkohol eller drogmissbruk? Vous avez dans le cerveau un système qui s'appelle le système ou circuit de la récompense, qui est composé de neurones, dont le travail, la fonction essentielle, c'est de mémoriser ce qui nous fait plaisir. C'est-à-dire qu'à chaque fois qu'on ressent du plaisir à faire quelque chose, à manger quelque chose, à voir quelque chose, ils vont s'en souvenir, garder une mémoire de ça. Donc c'est très bien parce que ça nous permet de boire quand on a soif, de manger quand on a faim. Bon, le problème du circuit de récompense, c'est qu'il réagit à plein d'autres choses, sans aller jusqu'aux addictions. Mais par exemple, le circuit de la récompense réagit à la nouveauté, ce qui est nouveau. On a même montré qu'il réagissait à l'information. Si vous disposez de ces petits appareils qu'on appelle téléphone portable, qui vous bombardent d'informations en permanence et de contenus nouveaux, donc ces petites machines sont extrêmement puissantes pour stimuler le circuit de récompense. I likhet med droger så aktiverar den digitala miljön hjärnans belöningssystem. Men eftersom det inte ger några fysiska eller mentala skador så kan man inte tala om ett regelrätt missbruk. On va plutôt parler de comportements excessifs vis-à-vis de ces technologies, donc notamment l'excès de connexion. Finalement, ce qui est intéressant de savoir, c'est ce qui se cache derrière ces usages dits intensifs. Est-ce que c'est une problématique sociale? Est-ce que c'est une problématique familiale? Ce que je préconise en tout cas aujourd'hui, c'est d'ouvrir un espace de discussion sur ces questions-là, parce que ça fait partie intégrante aujourd'hui du travail des salariés. Så om vi vill överleva den digitala stressen måste vi kanske börja ifrågasätta hur vi använder våra datorer och smarta telefoner. För att inte överlastas av information från våra apparater så kan vi kanske ta hjälp av smartare programvaror. Robert Jacob är en forskare som vill förbättra IT-tekniken och på så sätt minska informationsfloderna som sköljer över oss. Målet är att få datorn att anpassa sig till vår kognitiva belastning. Tanken är att datorn ska ge oss så mycket information som vår hjärna är mottaglig för, och mindre när den är trött. We
think of the person and the computer as two powerful information processors connected to each other by a narrow bandwidth, very limited connection, which is the user interface, the screen, the keyboard, the mouse, whatever. So we're trying to improve the amount of information that can be passed across that. In our particular work, we're trying to improve the information from the user to the computer, because that seems like the one with the lowest bandwidth with current technology. Datorn ska inte kunna läsa våra tankar utan istället känna av vår arbetsbelastning. Med hjälp av bildteknik så kan man mäta syrehalten i blodet i frontalloben. Ju mer syre som hjärnan använder, desto hårdare jobbar den. Datorn kan sedan anpassa mängden information beroende på hur hård arbetsbelastningen är. Här testas en person som utför en flygledarsimulering. The user is controlling several airplanes at once. They have to timeshare between the different airplanes. First they have to adjust this airplane, then that airplane, then go back to the first airplane. What we did in this system was we tried to adjust the number of airplanes that you're assigned to control based on your workload. We don't want to give you too few airplanes or you'll get bored. We don't want to give you too many or you can't handle them. We'd like to adjust the airplanes to your mental state. Robert Jacobs forskning kan tillämpas på flygledare som hanterar enorma mängder information. Men på sikt så vill han utöka användandet också till andra områden. And if you're not driving airplanes but doing office work, this also applies. Your workload may go up or down and we can adjust what you have to do based on it. Robert Jacob har också tagit fram ett system som filtrerar den information vi får via våra datorer med utgångspunkt från vår kognitiva belastning. Är vi upptagna så får vi en anpassad mindre mängd information. Och när vi har mer tid så får vi den fullständiga informationen. Om Jacobs idé fungerar så ska informationsbelastningen minska. Men är det här bra? Eller gör datorerna på det här viset bara ännu mer intrång i vår hjärnfunktion? Det är än så länge oklart hur bra den här tekniska lösningen fungerar. Les outils nous façonnent, ce qui montre bien que l'outil n'est pas passif dans sa relation avec l'homme et qu'il a bien une influence. C'est-à-dire si on se contente de dire le numérique c'est comme un marteau, je peux planter un clou ou fracasser le crâne de mon voisin, mais dans le fond le marteau y est pour rien, on se met dans l'incapacité de maîtriser ses effets. We're living in this age where we keep inventing, wonderful technologies and keep throwing them at people, and people are at this point where they're not quite understanding how to use them. And so we have to think how we can design technology to adapt better to how humans think. We want to design technologies to promote productivity, for people to be effective, but also it should not infringe on our well-being. Det digitala flödet är en allt större utmaning för oss att hantera. Allt fler forskare menar att vi behöver begränsa de skadliga effekterna av att överösas med information. Att inte låta digitala flöden ta all vår uppmärksamhet. Att vi också måste värna om rätten att ibland logga ut. Tipsa gärna andra att den här filmen finns att se på SVT Play ända fram till 12 augusti. Och även om tekniken så småningom anpassas mer efter oss så följer den ju än så länge inte vår natur direkt. Och hur vi ska hantera det ska vi prata om nu. Med Magdalena Stadin, välkommen! Tack snälla! Du jobbar med en doktorsavhandling om digital stress. Ja, det stämmer. Ge oss dina tips. Hur ska man göra för att fixa det här med flexibla arbetstider och mobiler och datorer?
Jo, men precis. En viktig sak det är att lägga upp en struktur för sin e-posthantering. Och det skulle kunna vara så att man stänger av notifikationer från ständigt inkommande e-post och kanske tittar sin mejl exempelvis 3 gånger per dag. Men det behöver inte vara 3 gånger per dag, det kan vara varannan timme. Bara att man har någon sorts agenda så att man inte hela tiden har de här stimuli som stressar på och distraherar oss i arbetet. Lite regler kring när man jobbar med e-posten. Jo, men precis. Och nästa punkt flyter lite in i den. Men då är det också när man arbetar och när man är ledig. Och det kan ju vara att med flexibla arbetstider och så vidare att det kanske känns helt okej att svara på lite e-post efter rapport på kvällen men att man inte vill göra det i sommarstugan och så vidare. Och den tredje punkten blir då att hålla den här strukturen. Att det är lite fyrkantigt, absolut. Men jag tror att för att vi inte ska bli så stressade och liksom känna någon sorts kontroll över den här situationen så kan det vara nästan bra att vara lite fyrkantig. Ja, vägen framåt i det här flexibla arbetssättet är nog att ha lite regler ändå. Jo, precis. Men mycket av det här innefattar ju också att man faktiskt pratar rätt mycket med sin arbetsgivare om hur man vill ha det och vad som funkar bäst. Just och då kommer vi in på det här som kallas för e-postkultur. Och det är ju organisationens ansvar att man bygger upp någon sorts regler eller policy kring när behöver man svara på mejl och när inte. Och även om man får ett mejl då lördag kväll, då ska man inte känna att man behöver svara då kanske. Och vilken ton man har i e-post och så vidare. Okej, så struktur, bestämma när man är ledig, när man jobbar, hålla strategin. Och har du något fler? Ja, jag har en sista punkt och det är lite kopplat till då sömn som kan störas av för mycket skärmtid och det är då att man försöker undvika all skärmtid sista timmen innan man går och lägger sig. Och det är just bland annat för det här ljuset som triggar igång hjärnan och dopamin och melatoninhalterna som regleringen blir lite störd kan man säga. Så att säga att man vaknar mitt i natten så är det en väldigt dålig idé att ta upp telefonen och titta på sociala medier eller jobb, mejl och så vidare. Då är man garanterat vaken efter det? Ja, längre tid i alla fall. Ja. Men vi är ändå ganska frestade att ta upp den där mobilen, även om det är dagtid menar jag. Man vill gärna kolla om det kommer något nytt eller något viktigt eller roligt eller så. Jo. Vad gör det med oss egentligen? Ja, vi tror att vi kopplar av men vi utsätter hjärnan för stimuli hela tiden. Och då blir det en återhämtning som vi både behöver under arbetstid och efter arbetstid som kan bli lidande. Och det kan ju i sin tur orsaka mer stress som kan tära på immunförsvar och så vidare i långa loppet. Hjärnan behöver vila alltså ifrån de här sociala medierna och skärmarna. Och återhämtning, precis. Ja, lätt att glömma det ibland. Ser du någonting, någon grupp i din forskning som sticker ut som borde vara extra noggranna med hur man hanterar det här? Ja, faktiskt. Som de var lite inne i filmen så är chefer en riskgrupp som sticker ut. Det ser du också? Precis, det är en ny studie jag jobbar på nu. Och då är det ju i synnerhet chefer inom hälso- och sjukvård och samhällsservice och chefer inom utbildning. Mm. Och de behöver också få ut det på sina arbetsplatser? Ja, de har ju samtidigt den här ansvaret över e-postkultur och så vidare. Tack för dina tips Magdalena Stadin och tack att du kom hit. Tack själv. Ja, ibland går tiden fort. Nästa vecka är det dags för säsongens sista Vetenskapens värld. Och då ska vi till ett larm som kom på 80-talet om att ozonlagret höll på att tunnas ut. Men vi lyckades stoppa den katastrofen. Och det som hände, det är en mycket intressant historia. Between 10 and 25 miles above the Earth in what's called the stratosphere is a belt of ozone. Ozone is a gas. The ozone layer is Just here, a vital part of the Earth's atmosphere. And all we could see was that ozone was going down, and it was going down fast. Man-made chemical gases could cause a health catastrophe here. Every country will be affected, and no one can opt out. Stay out of the sun.